Ventilation i huset är alltid schysst att ha. Och är det så att man har självdrag eller har man en mekanisk fläkt som fläktar ut luften så att man har inflöde från sovrummen och vardagsrummet och utflöde från badrummen till exempel då. Fläkten har jag gett upp och då gick jag och kontrollerade vid regulatorn. Och det här är en sån här takhusfläkt. För fläkten, den blev ju helt tyst. Där man kunde reglera hur mycket ström som fläkten ska ha. Och den verkar fungera. Eftersom den gjorde det så gick jag då vidare ända upp till fläkten och tittade att fläkten fick ström då. Och det fick den. På det viset kunde jag konstatera att det är förmodligen något fel med fläkten. Och för att man ska få cirkulation i badrummet så behöver man ha en frånluftsfläkt. Så det slutade med att jag fick gå upp på taket sen då och hämta fläkten. Och i det här fallet så var det väldigt lätt. Det var bara en kontakt. Så det var lätt att ta ut den. Och sen satt fläkten med sådana här klipp som man bara drog åt sidan på tre ställen runt om fläkten. Och så här ser den ut då i ovankanten där själva fläkten sitter. Och så här illa var det inne i fläkten. Den är väldigt smutsig och det sitter mögel och damm och så vidare här inne. Så det är väl inte alls troligt att det är något fel på fläkten. Och vad kan jag göra då? Jo, jag kan köpa en ny fläkt, kan jag göra. Och då behöver jag byta hela huset och det blir ganska dyrt. Men jag ringde tillverkaren, så ofta står det ju någon beteckning eller man kan fota och jämföra själv på nätet vad det är för typ av fläkt. Och det fick jag reda på vilken fläkt det var. Så att på så vis så kan man ju, om man har tur att hitta fläkten, köpa ett serviceset. Och jag hittade den här fläktens beteckning och fick tag i en ny fläkt. Bara själva fläkten. Och i och med att det är färgade kablar så sa han som sålde fläkten att det är bara att följa exakt så som det sitter. Och det klarar jag av. Hade det varit någon annan typ av elinstallation då hade jag inte gett mig på det överhuvudtaget. Men om det nu förhåller sig så som det var sagt, att det sitter tydliga kablar som jag bara kan byta ut, då fixar jag det, annars får jag lämna in det här hos en elektriker. Det kom nämligen med en sån här del också. Och då har vi en textad kabel och en vit kabel. Så jag hoppas verkligen att det ser ut likadant inne i huven nu när jag kommer öppna den. Så, då öppnar vi huven. Så här då. Sitter den med fyra vanliga skruv här. Just det. Det var ju väldigt smidigt. Här ligger den där behållaren som jag fick då. Och den har en textad kabel och en vit kabel. Så det var ju helt perfekt. Det var ju så som jag hade önskat. Och i övrigt var det ju ingenting mer där. Då ska vi se här om kablarna på den här stämmer i övrigt. Det är inte den sidan jag ska titta på, utan det är den sidan där fläktkabeln kommer ifrån. Och på där fläkten sitter så är det exakt så som fabrikören sa, att det är bara att följa befintlig inkoppling. Så. Då börjar jag med den här.
ta ut den delen som är textad. Den sitter där. Sen har man virat den här också, då kan jag göra likadant. Ta den delen som är textad, sätter in den där. Drar man åt ordentligt och känner att det sitter väldigt hårt. Ska inte gå och röra den. Sen tar vi samma sak här. Den delen som var vit. Den här lägger vi på elektronikinsamlingen. Och den här delen som var vit, den satt jag här tillsammans med en annan kabel. Ibland är det enklast att dra ur båda kablarna för att man ska få in det på ett bra sätt. Så den lättare får plats i det här hålet. Så in med dem ordentligt. Håller emot där. Skruva fast den. Jag får ju bra moment här på en liten skruv. Så, sitter hårt. Nu kan jag dra ordentligt och se att det finns inget glapp alls. Så, gör vi samma sak med den här, då snurrar vi runt den och var. Så, då kommer den sitta här i. Nu var det ju så att den här gick ju inte att sätta i den befintliga hållan som den här gick. Den sitter ju i en hållare här. Sen nu då, innan jag skruvar den här. Så att det inte råkar bli fel här. Ja, jag kan ju inte ta den en åt gången av de här i och med att den ska träs igenom här. Den nya motorn sitter ju där på undersidan. Och då kan jag inte ta den en åt gången här. Så jag får antingen skriva av hur de sitter de här. Eller ta ett foto på det här. Så att det blir exakt svart, brun, blå och gulgrön. För att jag måste ta den allihopa för att kunna trä ut kabeln ur motorchassit här. Och den där sitter med insex. Lossat motorn och då var det bara själva infästningen för elen här kvar. Svart, brun, blå och gulgrön. Så drar vi ut den där då. Och tar ut den här gamla motorn. Den får gå till återvinningen. Så vill vi ha in den här fräscha. Men då är frågan om vi ska se om man behöver göra rent den här lite grann också. Man ska nu torka ur den lite kanske. Kan vi göra när den andra är av här. Det här kommer vi inte åt sen. Det fanns ju ett behov helt klart. Så blev den som ny där. Då sätter vi in den nya. Trär igenom. De här. Så. Och sen gäller det att försöka hitta då. Att man får igenom den här gummitätningen också på ett någorlunda bra sätt.
Man vrider den här lite grann och trycker in den. Så, det gick ju jättebra det där. Så. Då behöver vi styra in gänginfästningen här lite grann. Så. Det var lite trixigt att få gängorna över hålen. Men det gick. Försök trycka i. Så vi får styrning på någon i alla fall. Sen kommer väl de andra av sig självt. Jag lägger bara i dem. Skruvar bara fast dem lite löst. Så att jag fortfarande kan rucka in motorn här. För att få dem i rätt position. Och det är jätteviktigt att de här små fjäderbrickorna, att de ligger i. För att här blir det ju väldigt mycket vibrationer. Och det gör ju att motorn kan lossna, och det får ju inte ske. Först nu när jag har fått gänga på allihopa, fått i dem i gängning, då drar jag åt dem. Det är åt som man gör när man byter däck på en bil. Diagonalt. För att få bästa anläggningsytan. Och det är ju plast det här höljet, så det är inte, kan inte dra för kung och fosterland heller. Men det måste ju sitta, så man får dra ganska. Så, och den där igen. Så, ni kanske såg en gummipackning som var på rymmen lite grann. Där behöver ju faktiskt väldigt noggrant att alla gummipackningar sitter i. Kolla att den är hel, och det var den. Nu drar vi gummipackningen. Men vi får inte glömma att där packningen ligger, nu har jag ju rengjort packningen, men där packningen ligger kan det ju inte se ut så där. Utan det måste jag ju också rengöra. Så då får vi ta en bit papper igen, en trasa eller något. Viker den bara och tar en stjärnmejsel, går ju alldeles utmärkt, för den är ju lite rundad i nederkant. Så drar jag den i spåret så här. Annars hade det varit svårt att komma åt. För det ligger lite grus eller vad det nu är som har legat här. Då kommer inte packningen täta. Så, då blev den som ny i det där spåret. Du får inte komma in och väta i bland elen där. Då börjar vi med den svarta. Sen tar vi den bruna. Därefter blir det en blå. Och sist jorden i gulgrön. Så känner vi efter att alla sitter ordentligt. Det gjorde de. Och det brukar jag ändå efterdra lite grann sista här. Så där. Då var det klart. Och så vred vi den här några varv.
huven på. Och då går jag på moment 1. Jag vill inte att det ska dras speciellt hårt. Jag vill bara ha hjälp att skruva ner. Och så tar jag min handmejsel och drar det sista så jag får en bra känsla. Sådär! Då har jag bytt motor i den här. En alldeles ny fräsch motor. Det känns ju kanon. Får vi se om den fungerar när vi monterar den på taket också. Rengjord och klar. Ja, då ser det ut så här på taket. Och den här kan ju vara lite trevlig att göra ren. Då är det dags att sätta på takhusfläkten. En sak som jag noterade när jag skulle ta den där, det var att det var svårt att veta hur de här skulle föras. Men de skulle ju bara vridas i sidled de här. Och de är väldigt tröga så jag fick ta med ett verktyg för att dra dem åt sidan. Och även nu för att jag har smörjt upp dem lite grann så är de fortfarande väldigt tröga. Men de ska i alla fall bara vridas åt sidan så det kan vara väl värt att nämna. Ja, då står jag på taket med min nyrenoverade takfläkt. Det är en ny motor här i. Och då återstår ju bara att sätta på den här på plats igen. Och på samma sätt som det var lätt att ta den så är det lika lätt att sätta dit den. Det satt redan ett skydd här som man kunde flärpa på för elen då. Så. Så den är bara att sätta på den här motorn då, i de här klackarna. Sådär. Men jag tror det är lättare att trycka in kontakten innan man sätter på motorn. Så jag provar att göra det. Så. Så lägger vi den på plats. Och skjuter de här åt sidan, bara trycker ihop lite grann och skjuter dem åt sidan. Nu fick jag smörja upp dem där lite för de var stenhårda. Det gick ju inte att för hand när jag skulle ta upp det. Så där. Då sitter den igen. Helt suveränt. Då är det bara att dra igång fläkten igen så ska det fungera. Och sammanfattningsvis då så är det ju ganska smidigt om man kan, istället för att köpa en helt ny huv, laga grejerna. Spar både miljö och plånkan. Och den här då, kondensatorn som var original som satt i. Nu var det originalmotor och originalkondensator som jag fick med också. Men den var ju ändå lite större den kondensatorn. Eftersom jag inte var helt säker på att det var okej att lägga den ner så ringde jag tillverkaren av de här fläktarna och av det här servicepaketet och försäkrade mig om att det var okej att lägga den ner. Och det var det. Så det vill jag bara säga avslutningsvis att det var okej. Ja, då är det bara att börja använda frånhusfläkten igen. Underbart nu när jag satt på den och den fungerar igen. Jag önskar dig lycka till med din frånhusfläkt. Och hoppas att du hade nytta av den här videon. Ha det bra!